Hva er det lukter? Er det du, Gobben? Å, han har beiset. Måste vara Tex-Mex-krusta. Verkar läckt också. Gud vad det luktar. Han bajsat? Jag får känna. Är det chilikorven kanske? Nej, Tex-Mex-krutan är det väl? Tex-Mex? Jag får känna igen. Ja, kanske. Vad tror du? Nej, tack. Det är bra. Jag får kolla. Ja, det är Tex-Mex-grytan. Nej. Jo. Jag får se. Ja, du hade rätt. Jag hade fel. Ja, är det att du har inte skötbord, va? Nej, jag har ju inga barn, så att jag har inte köpt något skötbord. Men det finns ett badrum. Det känns lite väl ohygieniskt. Nej, men då får vi byta på din säng bara.